Såklart man vill ha revansch, man vill göra så bra ifrån sig som möjligt, man vill vara bäst i Allsvenskan, man vill göra mest mål, man vill göra mest assist. Jag försöker alltid hålla mig positiv. Det är en sån spelare jag är, för jag vet mina kvaliteter och jag vet att jag är en bra fotbollsspelare, så jag vet att det kommer komma. Mohamed Tankovic med strax över 20 U21-landskamper och EM-slutspel för Sverige så sent som i somras hade en tuff sommar och höst hos de grönvita. Många var frågande till hans uteblivna framgång och kritiken var emellanåt rätt tuff. Herregud vad frustrerad jag skulle vara med att vara tränare, för det är ju inte en höghastighetslöpning någon gång. Nej, ruggigt frustrerad skulle jag vara med tanke på vad han är värvad som och vad han har för kapacitet och säkert vad han tjänar, så det här håller inte. Ja, jag tror hans kritik var mer utav frustration. Jag tror han tycker jag är en bra fotbollsspelare, det är vad jag tror han tycker. Och sen att han blir lite frustrerad på att jag inte kanske presterar lika bra som jag ska egentligen göra. Så visst, han är ju nu, vad heter han? Expert, precis. Så han har ju rätt att säga vad han tycker och tänker, så det är inga problem. Jag vill bli världens bästa fotbollsspelare imorgon, men det kommer inte hända liksom. Det är så det är, men man vill att allt ska gå snabbt. Och nu har det gått väldigt snabbt för min karriär. Alltså jag spelar i Fulham och AZ och dittan och dattan, så jag kan inte klaga. Jag mådde bra då och jag mår bra just nu. Ja, nu finns kärleken till fotbollen där igen. På Algarvekusten ska Hagebygrabben från Norrköping hitta tillbaka till den formen han hade under många stunder i U21-landslaget och i holländska AZ Alkmaar. Där blev det närmare 60 matcher och 10 mål. Förra säsongen satt han ett för Hammarby som slutade på en svag 9:e plats i Allsvenskan. Nu inför den här säsongen är målet högt. Vi kämpar mot SM-guld såklart. Annars är vi inte med Allsvenskan. Då är det lättare att hoppa av Allsvenskan om man inte vill spela för SM-guld. Såklart vill vi vinna SM-guld. Det är ingen snack om saker. Men kommer vi göra det? Det är en annan femma. Det måste vi prestera på plan.